Norrland. Jag har jobbat 8 år på ett sågverk där uppe. Och har bott i stort sett hela mitt liv där uppe. Flyttade ner här för 2 år sedan. Med... jag kände mig rädd helt enkelt att lämna då den trygga miljö jag hade där. Man tänkte, ja, den här storstaden, hur ska man klara sig där ungefär? Ingen natur och sådär. Men nu då man sitter så här och ser vad enormt vackert Stockholm är. Men det är speciellt vid årsskiftena där, vår och höst och även det är en kall vinter. Där man känner verkligen att det händer någonting i naturen då, speciellt. Då kan jag känna den där enorma känslan. Hur enormt vackert och fint allting är. Romantik i natur. Ja, för mig är det det. Eller det är inte bara natur, utan det är samspelet mellan natur och människor. Så att det är väl inte bara natur. Sen finns det väl en annan typ av romantik för mig. Det är en relation mellan två människor. Som jag ser som den andra varianten av romantik. Där man mer... ja, man ger varandra kärlek då helt enkelt. Det är en typ av romantik. Vad menar du med kärlek? Ja, en djup vänskap och en relation där man litar helt på varandra och kan hjälpa varandra om man har det svårt och sådär. Så romantiken som känsla är någonting som är viktigt för dig i vardagen? Ja, det är det verkligen. Jag tror att det är viktigare än vad man kan tro. I alla fall för mig. Man kanske inte har tänkt på det så ofta, men det handlar väl egentligen mycket om romantik, känslor, vad man känner. Finns det plats för romantik i vårt samhälle? Ja, det tror jag. Det tror jag. Det måste det finnas. För om det inte finns romantik, då tror jag att allting blir lätt sterilt och kallt och att man mår dåligt, helt enkelt. Så det hoppas jag att det finns.